Vadå in? Men försvinn! Du har en på ryggen, bara du vet det. Vända upp den samman här kvar. Han sitter till ett helt. Jag kommer att jag tar bort den då. Men jag kommer. Men kom ska jag ta bort den då. Sator. Hoppa in, Sator. Måste ni filma? Jag tar bort den då bara. Nej men försvinn! Försvinn från mig! Den förut i alla fall. Ta ut den. Ta bort den. Akta min väska. Säger man så? Okej. Öre! Ja men vad ska jag göra nu? Blir snällt. Ja, som en, om en tjej. Jag inte ner. Nej, och det vill jag inte tro på, så jag ska ta upp någonting där, så får krypa en jävla kackelacka på mig. Ja, men stoppar jag ner den får du en tusenlapp av mig. Kolla efter då. Men nej, för då. Det är ju värt 1000 spänn. La han ner. Det lär du ju märke snart. Är de dödliga? Nu tror jag nästan på det. De dödar. Är den där bara när du är med i fintaket? Jag ser inget. Vänd dig in på väskan. Som du... Jag vågar inte kolla i lilla facken. Vad smart! Nej men du ska inte gå hem. Nej, men jag ska ta hand om mina djur. Hä? Jag ska ta hand om mina djur. Ja, jag märkte det. Att du har fått hand om djuren. La han ner en jävla kackelacka här nu. Kolla, det är lilla hon. Hanna! Ah! Det är inte roligt att filma nu. Facebook sen eller? Nej, jävla Det är ett jävla hål i det här facket också. Det
Du är inte speciellt omtyckt nu. Av? Hittar ingen där. Då är det väl ingen där? Jo. Sen är min anare att anfalla den mig. Jag letar i hålet i sina händer. Jag får inte anfalla det. Det är någonting rörande. Ja, det är lite bara. Fan, då är den ju död. Men du reste dig upp jävligt fort förut i alla fall. Du var inte så där uppe. Men din kors är död i alla fall. Det är bättre att en död kattelack än en levande. Nej, det blir väskan. Infekterad. Då får du slänga den då. Pappa, nu. Det är min väska. La han ner en kackelacka i här, eller? Du verkar jätterädd för honom, va? Hanna, litar du på mig? Nej. Bra, så inte jag heller har gjort. Det vill jag.